Här är Skåne. Det är en kvarn där framme. Ja. Hoppas jag åker förbi. Nej, det kommer inte. Här är en Wunderbaum. Bambi som kör. Donna ligger i mitt knä. Där. Det är mycket såna här, vindkraftverk. Ja. Vad heter vindkraftverk på tyska, tror du? Vindkraftverk. Nej. Luft. Men här framme då, bakom borde ju den här kvarnen vara, eller? Ja. Ja. Nu är det ingen här, så då kanske vi kan köra lite också. Här är någon... Vad är som där framme. Den måste vara trevlig. Är det någon utställnings... De kanske mal mjölar. Och de odlar... Här odlar de vete som blir vetemjöl. Och sen mal de det i kvarnen där. Man tror verkligen... Ja, man kanske... Nej, där var det inget bra. Kanske kan jag kolla på Hemberg. Knutstad. Där uppe. Svalöv 3 kilometer. Här odlar de någonting också. Där är raps. Fälten. Här var det raps. Raps som blir rapsolja. Rapsöl. Rapsöl. Inte det olja? Jo. Man såg det inte så bra. Rapsolja, rapsöl. Ja. Sen senare på sommaren så blir det ännu gulare. Så då är det som stora gula fält. Kanske ser det i Dalsland i sommar. Odlar de raps i Dalsland? Ja, de odlar väl allt möjligt. Här ska det också bli rapsolja. Här är Svalöv.